It's a fine cool room to you Monday. Well, fuck, can we do that, Bob? Huh? Can we go peace something on the table? Peace is a little more cool room. Hello? Huh? Oh no. Syn sen den dörren. Nu har du visst det. Är den här lägger in på datorn? Syns bara klart man. Va? Syns bara klart. Det kan man. Det är inte i datorn. Det är bara rösterna. Va? Bara rösterna. Sluta lek med den. Du får aldrig min bok. Den Mariestad. Och jag ska bli nykter av nu. Ja, lycka till. Kom en bil. Va? Johan! Tror du om jag en? Jag har en öl här. Jag vill inte ha någon jävla öl! Du kan skäcka en öl själv!
Jag är trött i jag är också. Du fan, jag trött mig så är jag nu eller? Ja. Jag ska bli nykter. Du fan gnällt om öl hela jävla kvällen. Jag fan gnällt om öl hela jävla kvällen. Ja men det var kvällen det, nu är det morgon. Morgon. Fan gick klockan förra. Jag ska upp tidigt som fan. Ja, klockan är 4. Och jag ska jobba med oss mer än ett dygn. Synd för dig. Ja. Nej, det gör jag. Vad ska jag göra? Det är fantmåndet. Nej, nej, vi ska inte träna. Jag hade inte vågt. Du är för muskler. Ja, eller hur? Ja, du kan vara med mig och jobba. Jag ska jobba på måndag imorgon. Hade du inte orkat ändå? Jag får jobba alla dagar. Visst ja, Johan jobbar bara deltid. Det innebär att han jobbar bara... Halvtid då. Det innebär att han jobbar från 7 till 12. Eller 8 till 12. 7 till 12 var det. Det är jävla latmasken. Har du problem med det då? Japp. Ja, vi jobbar med pis när jag skulle jobba. Vad ska du ha? Vad ska du ha? Jag jobbar med pis när jag jobbar själv till halvfajor.